Hur skriver man ett CV utan erfarenhet? Det ska vi gå in på idag. Jag kommer ge er tips och exempel på hur ni gör detta. Kort bakgrund om mig. Jag har tidigare arbetat med rekrytering, främst mot IT-tekniker och ingenjörer. Detta är Coach Green. Det här är kanalen där vi pratar om livsfrågor, psykologi, arbetsmarknad och motivation. Har du svårt att börja med ditt CV? Du kanske nyligen har tagit studenten och aldrig skrivit ett CV. Anledningarna varierar. Oavsett det så kommer jag ge dig tips för hur du skriver ett CV utan erfarenhet. Innan vi börjar med själva tipsen är det viktigt och bra att fundera över vilka erfarenheter du har sedan tidigare. Till exempel praktik, projektarbeten eller sidohobbys. Här är ett exempel-CV och vi kommer gå igenom varje sektion var för sig. Det viktigaste är självklart kontaktuppgifter eftersom personen som läser ditt CV, vanligtvis en rekryterare, behöver kunna kontakta dig om de tror att du matchar deras tjänst. Kontaktuppgifter står som standard längst upp till vänster i ett CV. LinkedIn kan man ha om man vill. Det är ett forum för att dela information och erfarenheter från arbeten. Och du kan även hitta annonser, information om företag och söka arbeten där. Det är även viktigt att ha en e-mail som är seriös, det vill säga som innehåller ditt namn eller initialer. Samtidigt är det inte att rekommendera att ha en mail med smeknamn eller liknande. Vi går vidare till profil. Under denna sektion beskriver du kort vem du är som person och vilka egenskaper du har. Eftersom du nyligen har tagit studenten i detta CV är det bra att berätta om just det. Detta avsnitt är det första som en rekryterare ser. Därför behöver det vara inbjudande för att man ska läsa vidare. Under arbetslivserfarenheter beskriver du allt som du har arbetat med. Både praktik, sommarjobb eller fådagars arbete. Det är mycket bättre att ha skrivit något här än att ha det tomt. Jag rekommenderar att du skriver minst en av dina erfarenheter här, men gärna 2 eller fler om du har. Var tydlig med datum och omfattning, det vill säga heltid, deltid, extrajobb och så vidare, samt dina arbetsuppgifter. I sektionen utbildning beskriver du självklart din gymnasieutbildning samt andra kortare utbildningar om du har det från något sommarjobb eller liknande. Var tydlig med att beskriva vilket program du har studerat samt från vilken skola och i vilken stad du läste. Beskriv även att du har gjort ett projektarbete och vilket resultat det blev. Språkkunskaper är relativt enkelt att skriva om. I mitt exempel har jag skrivit språket samt på vilken nivå man är på för respektive språk. Vissa personer föredrar att dela upp språkkunskaper i läsa, skriva, tala och det är helt upp till dig att välja hur du vill göra. Men det kan vara viktigt om du är på olika nivå för respektive språkdel. Om du har gjort några projekt vid sidan av ditt gymnasieprojekt under skoltiden är det bra att skriva om det här. Detta visar på att du har engagemang utöver det som du måste göra i skolan. På de allra flesta CV:n som jag har läst skriver personer att referenser lämnas på begäran och det är bra att skriva så eftersom att du inte vill besvära dina referenser i onödan. Referenser brukar dessutom arbetsgivaren ringa till i slutskedet av en rekryteringsprocess. Har du väldigt få eller inga referenser från tidigare arbetsgivare, fråga då om någon lärare på skolan kan vara din referens, alternativt handledaren för ditt gymnasieprojekt. Som standard skriver man för- och efternamn, titel eller ansvarsområde och telefonnummer som referens. Nu är vi inne på vad som är viktigt att inte ta med. Eftersom rekryterare är människor med sina tankar och åsikter kommer alla mer eller mindre vara partiska. För att undvika fördomar gentemot dig som person, ta då inte med information som ålder, religion, partitillhörighet och husdjur förutsatt att du inte söker en tjänst där detta är relevant. Ha inte med ordet CV eftersom både du och läsaren vet om att det är just ett CV eller en meritlista. Sista punkten handlar om att inte ljuga. En bra rekryterare kan ställa frågor som du kan ha svårt att svara på. Dessutom är det ingen bra start på en eventuell anställning. Om du tycker att guiden var intressant för dig, klicka gärna på like så gör jag fler guider. Jag har dessutom en guide för nybörjare som du hittar under min kanal. Där ger jag tips om bland annat design, layout, tydlighet med mera.